Hej allesammans och välkomna tillbaka till Sagosverige. Glöm inte att prenumerera på kanalen och ge videon en tumme upp om ni gillar våra resor i den svenska naturen. Det betyder allt för oss. Idag ska vi inte prata om älgar, björnar eller vargar. Vi ska prata om Sveriges verkliga härskare. De är fler än oss. De är starkare än oss i förhållande till sin storlek. Och de har byggt städer i våra skogar långt innan Stockholm ens var påtänkt. Vi ska ner på knä, in i mossan och titta närmare på myrorna. Visste ni att det finns miljarder myror i Sverige? Att de kan spruta syra, hålla husdjur och till och med starta krig. Tänk er en blandning av vikingar, arkitekter och tyngdlyftare. Allt förpackat i en kropp som är mindre än en lillfingernagel. Redo för 10 helt galna fakta om skogens minsta giganter. Då kryper vi in i stacken. Fakta nummer 1. Myrorna är Sveriges tyngsta invånare. Om vi skulle ta alla människor i Sverige och ställa dem på en våg. Och sedan ta alla myror i Sverige och ställa dem på en annan våg. Vet ni vad som skulle hända? Myrorna skulle väga mer. Det uppskattas att den samlade vikten av alla myror i våra skogar är större än vikten av alla människor. Och kanske till och med älgarna. De är små men de är många. I en enda stor myrstack i Dalarna eller Småland kan det bo fler invånare än i hela Uppsala. Det är som en miljonstad under granen. Fakta nummer 2. De är världens starkaste tyngdlyftare. Du kanske har hört det förut, men tänk på det igen. En myra kan bära upp till 50 gånger sin egen kroppsvikt. Det är som om en vanlig svensk kille skulle lyfta en fullastad Volvo XC90 och jogga hem med den på axeln. Och de gör det inte bara en gång, de gör det hela dagarna. De släpar barr, insekter och byggmaterial över hinder, som för dem är som berg och dalar. Nästa gång du tycker det är jobbigt att bära matkassarna från Ica, tänk på myran som släpar hem en död skalbagge, som väger mer än hela hennes släkt. Fakta nummer 3. Den röda skogsmyran är en kemisk krigare. I Sverige har vi den röda skogsmyran, Formica rufa, och den är inte att leka med. Den har ingen gadd som ett bi, men den har ett annat vapen, syra. Om den känner sig hotad kan den spruta myrsyra, metansyra ur bakkroppen. Den kan skjuta strålen flera decimeter upp i luften. Syran svider ordentligt i ögonen på en björn eller en nyfiken människa. I gamla tider i Sverige brukade folk faktiskt lägga en näsduk över en myrstack, låta myrorna spruta på den och sen andas in ångorna. Man trodde det botade snuva. Gör inte det hemma. Det är nog inte så nyttigt egentligen. Fakta nummer 4. De är skogens mjölkbönder. Vi människor tror att vi uppfann jordbruket, men myrorna var före oss med flera miljoner år. Myror håller nämligen bladlöss som kor. Bladlössen suger saft ur växter och bajsar ut en söt vätska som kallas honungsdagg. Myrorna älskar detta. De mjölkar bladlössen genom att stryka dem på ryggen med sina antenner. Och i utbyte skyddar de sina små kor mot nyckelpigor och andra rovdjur. I Sverige kan man se hela jordar av bladlöss som vaktas av myror på rosenbuskar eller björkar. Det är som en liten bondgård mitt i naturen. Fakta nummer 5. Myrstacken är ett mästerverk i ingenjörskonst. En myrstack är inte bara en hög med barr. Det är ett superavancerat hus med luftkonditionering. Myrorna bygger stacken så att den fångar upp solens värme på våren. Därför ligger sydsidan ofta flackare. De öppnar och stänger gångar för att reglera temperaturen så att det alltid är lagom varmt för äggen och larverna längst in. Dessutom är det vi ser ovanför marken bara toppen av isberget. Under jorden finns ett enormt nätverk av tunnlar och kammare som kan gå flera meter djupt. En gammal myrstack kan ha funnits på samma plats i decennier, långt innan du föddes. Fakta nummer 6. De har slavar. Ja, det låter hemskt. Men det finns myror i Sverige som är slavjägare. Den blodröda rovmyran, Formica sanguinea, gör räder mot andra myrasters stackar. Ofta den svarta slavmyran. De stjäl pupporna, myrbebisarna, och bär hem dem till sin egen stack.
När de små myrorna kläcks tror de att de är hemma och börjar jobba för sina kidnappare. De städar, bygger och matar rovmyrorna utan att veta att de egentligen hör hemma någon annanstans. Det är som en mörk spiontriller mitt i den svenska lingonskogen. Fakta nummer 7. Hästmyran kan äta upp ditt hus. De flesta myror är snälla mot våra hus, men hästmyran, Camponotus, är skogens timmerman och ibland villans fiende. Det är Sveriges största myra och den bygger sina bon i trä. Ute i skogen är det bra, för de bryter ner gamla stubbar. Men om de bestämmer sig för att ditt sommarstuga är en fin stubbe, då kan det bli problem. De äter inte träet, de gnager gångar i det för att bo där. Man kan ibland höra dem knapra inne i väggen på natten. Lite läskigt, eller hur? Men oftast föredrar de faktiskt ruttet trä i skogen, så var rädd om dina gamla träd. Fakta nummer 8. Myrorna städar skogen åt oss. Utan myror skulle våra skogar se ut som soptippar. De är naturens egna städpatruller. De äter upp döda insekter, smådjur och annat organiskt material. Dessutom vänder de runt jorden när de bygger sina tunnlar, vilket gör att växternas rötter får luft och näring. Man brukar säga att myrorna gör mer för jorden än dagmaskarna i barrskogen. Så nästa gång du ser en myra, säg tack för att den håller Sverige rent och snyggt. Fakta nummer 9. Drottningen lever superlänge. En arbetsmyra lever oftast bara någon sommar, men drottningen är en riktig långlivare. En myrdrottning kan leva i upp till 20 år. Föreställ dig att ligga instängd i mörkret i 20 år och bara lägga ägg. Miljontals ägg under sin livstid. Hon är hjärtat i stacken. Om drottningen dör, dör oftast hela samhället ut sakta men säkert, eftersom inga nya myror föds. Det är därför man aldrig ska förstöra en myrstack. Det är att döda en hel stad och dess drottning. Fakta nummer 10. Myrorna har ett internet av dofter. Myror pratar inte med varandra med ljud, även om de kan göra små ljud. Stridulation med kroppen. Istället använder de dofter, feromoner. Om en myra hittar en död skalbagge, lägger den ut ett doftspår på marken hela vägen hem till stacken. När andra myror känner doften, följer de spåret. Och ju fler som går där, desto starkare blir doften. Det är som att lajka en väg på Google Maps. Om faran hotar, släpper de ut en larmdoft som får alla myror att bli aggressiva och redo att slåss. Det är ett kemiskt språk som är snabbare och effektivare än någon WhatsApp-grupp. Sista bonusfaktan. Vad gör myrorna på vintern? Har du tänkt på att myrorna försvinner när snön kommer? De dör inte, i alla fall inte alla. De flyttar ner i källaren. De samlas i klumpar djupt ner under stacken, under kärlen, där det inte fryser. Där ligger de i dvala och väntar på våren. De äter inget på hela vintern, utan lever på fettreserver som de lagrat i kroppen. När den första vårsolen värmer stacken i mars eller april, vaknar de, kryper upp på toppen för att värma sig och startar årets arbete. Så, nästa gång du är ute i skogen och ser en myrstig ringla fram över rötterna, stanna upp. Du tittar på en superorganism, en civilisation som är äldre än mänskligheten, med bönder, soldater, drottningar och byggare. Titta, men rör inte. Låt dem jobba i fred. Det var 10 myllrande fakta om myror. Vilken var din favorit? Att de mjölkar bladlöss eller att de kastar syra? Skriv en kommentar här nere. Och berätta gärna om du någonsin råkat sätta dig i en myrstack. Aj! Tack för att ni tittade på Sagosverige. Glöm inte att prenumerera, gilla och dela videon med alla dina naturälskande vänner. Vi ses snart igen. Kanske i luften, kanske i vattnet. Eller kanske under jorden. Hej då!